Hej! Nu ska vi börja med vinklar. Vinklar är det som uppstår när en stråle, vi tänker att det här är en stråle, vrider kring sin ändpunkt. Och det som uppstår sedan när strålen har, där den var ursprungliga, och dit den har flyttat sig, det som bildas däremellan, så är en vinkel. Vinklar kan man namnge på tre olika sätt. Man kan namnge det enligt vinkelspetsen, det vill säga om det här vinkelspetsen O, så kan man beteckna det alltså som vinkeln O. Man kan också beteckna det enligt att man tar en punkt på vardera benet och med hjälp av vinkelspetsen. Så om jag har en punkt på det benet som vi kallar till A och en punkt på det benet som vi kallar till B, så får jag vinkeln A, O, B. Skriver alltså vinkeln A, O, B. Där som vinkelspetsen är, så det lägger man i mitten. Det är den mittersta bokstaven. Men man kan också beteckna vinklar med grekiska bokstäver. Alfa, beta, gamma och delta. Mest kommer vi att använda oss av alfa och beta. Och den grekiska bokstaven brukar man skriva inne i vinkeln. Det vill säga, där är vinkeln alfa. Så på tre olika sätt. Det nästa ska jag visa dig hur man mäter vinklar. Och då behöver du din gradskiva, din geotriangel. Placera den så, eller egentligen innan du sätter igång, så fundera efter att hur stor tror du att vinkeln är. Det är alltid bra att ha en liten uppskattning av vinkelns storlek, så att du inte misstag läser av din geotriangel fel. Jag ser nu så här snabbt att det här är en vinkel som rör sig någonstans mellan ja, cirka 30 grader ungefär. Den under 90 åtminstone, det är viktigt att veta det. Sätter jag vinkelspetsen vid nollan och ena vinkelbenet längs med min geotriangel. Kom ihåg att häftet kan du alltid flytta så att du får det så som du vill ha det. Och så avläser jag. Går längs med vinkelbenet och tittar att vilket värde får jag. Nu har jag två stycken värden. Den gula här är ungefär vid 150. Men den startar härifrån. Det vill säga att om jag ska ha vinkelbenet här, det är den gula. Nu vet jag att den här vinkeln är under 90. Alltså den inre jag ska titta på. Det vill säga, då har strålen startat härifrån. 10, 20, 30. Det där är ungefär 32 grader. Så den här vinkeln är 32 grader. Sen följande. Här är, om jag mäter så ser jag att ja, den här är 90 grader. Det här är ju två stycken sådana ihop. Det vill säga, blir ett rakt streck. Det är så mycket som man kan mäta med gradskivan. Det här är alltså 180 grader. Och den här vinkeln sätter jag igen nollan vid vinkelspetsen. Benet längs med den ena. Men nu har jag vinkelbenet på den sidan, så nu är det den här gula jag ska titta på, för det är därifrån jag har börjat. Nu vet jag ju att det här är en vinkel som är större än den, alltså det är över 90 grader. Avläser vart jag kommer. Ungefär till 132 grader. Ge mig hela graders noggrannheter. Den här vinkeln är ungefär 132 grader. Man kan hemskt gärna också skriva de här inne, de här vinklarna, hur stora de är. Den här gången skriver jag utanpå. Och det här är ett helt varv runt. Och ett helt varv runt, det är alltså två stycken sådana. Alltså, den vinkeln är 360 grader. Nu kan man också benämna vinklarna med andra namn. Det vill säga sådana vinklar som är den här första som ligger på 32 grader. Det vill säga vinklar som ligger under 90 grader men större än 0 grader. De heter spetsiga vinklar. Vinklar som är 90 grader heter rätvinkel. Sen vinklar som är 180 grader, det vill säga helt raka, heter rakvinkel. Och den här då, som inte tar lika ont att stöta på som den, den kallas truppig. Alltså vinklar som, jag ska skriva alfa där, vinklar som är under 180 grader men större än 90 grader kallas truppig vinkel. Och vinklar som går ett helt varv runt heter fullvinkel.
ska vi rita några vinklar med hjälp av gradskivan. 50 grader är första vinkeln ska rita. Du kan dra ett streck äntligen, var som helst. Och sen ska jag rita 50 grader. Nu är jag likadant som när jag mäter. Det vill säga jag lägger min gradskiva längs med och nollan vid ändpunkten på min stråle. Det vill säga här har jag ändpunkten och den fortsätter all oändlighet dit. Och så tittar jag var är 50 grader. 10, 20, 30, 40, 50. Där lägger du en liten prick. Och sen flyttar du din gradskiva så att du kan göra din stråle. Det vill säga ditt vinkelben. Skriv alltid in i uppgiften vad det du har, det vill säga vilken vinkel du har ritat. Så det där är 50 grader. Sen har vi att beta ska vara 125 grader. Igen. Där är ett streck. Då väljer jag att ha min vinkel åt andra hållet. Det vill säga jag sätter min vinkelspets på högra sidan den här gången för att visa att man kan göra så också. Och då börjar jag här 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Och sen 125 man har jag där. Det ligger mellan 120 och 130. Och så tar jag igen och binder ihop till en stråle ändpunkten och den pricken med rita. Jag behöver inte alltid dra ut i den, det är bara som en hjälppunkt. Och så skriver jag att det var 125 grader. Den sista, 220. Din gradskiva så går bara till 180 grader. Så nu gäller det att komma på ett knep hur man kan göra det. Man kan göra antingen så att man mäter upp 180 grader först och så lägger man till 40 grader. Eller så kan man tänka tvärtom, att hur mycket från ett helt varv fattas det här? Det vill säga 360 grader minus 220 grader, det blir 140 grader. Så om jag ritar en 140 graders vinkel, så kan jag fast rita den här neråt om jag vill. Där har jag vinkelbenet och så ska jag rita 140 grader, där börjar jag. 10, 20, 30, 40, ända till 140, det är där. Så tar jag ihop de här två. No. Den här sidan, jag ska inte skriva på den sidan någonting. Den här sidan är 140 grader. Det betyder att den andra sidan är 220 grader. För tillsammans så blir de 360 grader. Så lycka till med vinklarna.